Ja, Daniel, du har ju lirat en hel del inline hockey och för 2 år sedan blev du vald till IHFs bästa back, jag förstår. Nu är det här och lirar i Göteborg på 3-3. Vad är skillnaden mot att lira i IHF och 3-3 i Göteborg? Ja, det är ganska stor skillnad. Det känns ju mer på en kompisnivå här, men ändå alla gubbarna ger järnet och det är en kul atmosfär i ligan. Få ett litet break från hockey nu, komma hit och matcha lite, det är perfekt. Träffa lite killar som du annars spelar mot liksom, ja. Spela mer om nu. Det är mycket glåpord här och där, men det är bara kul. Ja. 2 years ago? 2 years ago. I mean, it feels good to get back on the rollerblades. I mean, I played a couple summers ago with Robin and his dad, and it was good. It's fun to get back on it. It's a different game, and it's a lot of fun. Mr. Seti Mulari, somebody calls you Mr. Inline Hockey. Now you're here in the Swedish Winter League with your English team, but you're from Finland. Can you explain this in a few sentences? In a few sentences? Well, first of all, Mr. Inline Hockey, I think a lot of people call me a lot of different things, but they're not usually good for broadcast. I'm a Finn, and when I moved to England to go to university, they had a roller hockey team, but no ice hockey team, so there we go. Okej, okay, Mr. Inline Hockey Sverige då, Johan Lilja. Du är här och kör i Vinterligan. Är det första gången du är i Örebro med, eller? Vad tycker du? Inlandhockeyn här i Göteborg har ju varit ganska stor i många år, men nu i år så är det störst. Det är lag från hela Sverige och även från England då i år. Det är ju jäkligt roligt. Det är kul att sporten får lite mer bredd. Det har det varit som du säger, så att den här i Göteborg och tar i Värmland har varit väldigt stora. Men nu känner jag att det har fått en annan bredd på det och det är jäkligt kul. Ja, det är skitkul faktiskt. Ja, det är kul.